allihop där hemma. Det är fredag, klockan är bara barnet och det är dags för Stjärnor hos Babben. Och det är jag som är Babben. Oh yes. Här gör ju jag varje vecka en djupdykning i någon artists karriär. Och ikväll kan jag meddela att vi har Andreas Lundstedt in the house. Oh yes. Och där har vi ju en kille som har sjungit och tralle och dansat sig genom livet. Håller ni inte med om det? Och jag vet vad han gör på fritid. Ja, då hänger han med sina vänner och han dricker vin och de håller på med levande charader och sånt där. Och han bara skrattar så här, som om ingen morgondag fanns. Men jag kan säga unna verkligen Andreas det. För jag vet att han har haft tuffa stunder i livet. Livsstunden han trodde att han kanske inte skulle bli ens 30 år gammal. Men det har han blivit. Och det med lite råge, va? Tycker ni inte det? Ja, börjar bli lite grått i tinningar, lite skrattrynka så här. Och lite såna djupa fina prins Daniel Vikar, ni vet om där. Och, men inte på Alcazar-affischerna. Åh nej, där är han fortfarande slet som en 7-åring, har ni sett det? Fast med lite skäggstubb, det är lite kinky så, ja. Men jag tycker vi tar in han, för här kommer han, Andreas Lundstedt! Någonting har hänt. Jag tog allting vägen som vi känner. Om det finns en framtid, hur ska det se ut? När allt som var för evigt har vi till ut. Vi spelar det spel. Välkommen, varsågod och sätt dig. Tack. Och jag tackar också husbandet under ledningen av Adam Korsnäs. Vad kul att du sjöng Livet där faller regn. Jag älskar den låten. Ja, visst är den fin. Jag får aldrig möjlighet, eller tillfälle, nej, att sjunga den så ofta. Nej. Passar liksom inte in i Alcazar-stuket. Nej, så. Det kan jag förstå. Men det här var ditt genombrott. Ja, 96. Men det var ju balladversion. Det här var ju lite upphottad. Ja, jag såg att ni hade hotat upp den lite. Så det var lite Alcazar-stuk ändå. Ja, lite grann. Jag kan inte låta bli. Nej, men Melodifestivalen, det var rätt stort för dig då, va? 96, ja.
Jag åt inte på en vecka, kommer jag ihåg. Nej, man ska vara smal. Nej, det var inte det. Jag var så nervös. Jaha, det var därför. Men det är någon tokbanta. Ja, nej, men jag kommer ihåg en banan och kände att nej, nu räcker det. Just för att jag inte fick i mig någon mat. Jag var så ung och naiv. Åh, gulligt. Och gullig var också. Vilket var det som vann det året? Det var One More Time, det glömmer jag aldrig. Nej, ja just det, The Bitches. Jag kom ju tvåa, så ja. Ah, The Bitches. Nej då. Och du som sa det. Absolut nej, inte. Nej, fina, med Den Vilda. Där dansar han med Den Vilda. Bra där, nu har du fått igång minnesmusklerna. Ja, exakt. Lite, jag vet knappt vad jag gjorde igår, så det här är jättejobbigt. Det kommer att ordna sig. Okay. Minne är nämligen bra att ha i det här programmet, för vi kommer att gå tillbaka i Andreas liv och ta upp lite grann som har hänt med personer, platser, olika saker han har varit med om. Och allt det här kommer jag sen att ställa fråga om, och det kommer att ge poäng. Och är du riktigt bra på att komma ihåg, då kommer du att blixtra här om den här fina tavlan så småningom med hur mycket poäng som helst. Och är du riktigt duktig här på slutet, då kommer du att gå hem med ett fint pris. Ser du mina fina stjärnor här? Det är alltså bitar av hobosgubben som vi har hackat loss och fraktat hit med speciellt jetplan. Och är man riktigt duktig och kommer över 26 poäng, då får man guldstjärna. 21 poäng och högre, då är det silva. Och 16 och högre, då är det brons. Och får du under 16, då kommer vi att följa med dig hem till hotellet. Så får du en varmvattenflaska, du får fri minibar, för då är det synd. Men okej, okay, då tycker jag att vi startar tävlingen. Adam, jingel! Och vi börjar med att ta fram en hederlig gammaldags flanellograf. Du kommer nu att få ledtrådar till någonting som ska leda till ett ord. Mm-hmm. Det ordet i sin tur kommer att leda in dig på en låttitel som har med din karriär att göra. Mm. Jag börjar med den bilden. Oh. Vad ser du där? Det är en sån här, vad heter de? Sådana där som heter As. Ja, ja. As, ja, precis. Och där har vad heter de? Ja, men du är inringat det där, så du... As. Ja, det är det. Ja, okej. Då håller vi det. Ja. Och sen har du där. Mm. As. Och sen har du det. Trollna. Mm. Vänta. Ja. Lägger du ihop lite där. As och... Troll. As. Fast minus. Tro. Astrona. Ut! Astronaut! Och vad kan det vara för låt då? Ja, men det var ju en liten sång som jag sjöng på 1978. Jag var 5 år. När du var 5 år? Ja, i första talangjakten, den enda talangen jag har gjort. Eller en av två. En av två? Ja, okej. Okay. Det var skolans aula. Jag är en astronaut. Nynna med här, får vi höra. Jag är en astronaut. Du kan det ändå. Jag är en astronaut. Det kan du också. Mina föräldrar sover snällt, men jag är astronaut. Ja! Oh, vad gulligt. Yeah. Tack, Adam. Ja. Jag kom trea. Du kom trea i talangjakten. Jag kom trea. Det var 5 år gammal. Ja. Det är ju helt otroligt faktiskt. Jag tror att vi ska ta och gå tillbaka till begynnelsen här och kolla lite grann. Det kommer någon som dyker upp här som du känner igen. 8, 7, 6, 5. Tja, bror. Nej. Kommer du ihåg den här byggnaden? Det hände en speciell grej där. När du var 5 år. Häng med så kollar vi på det rummet där allt utspelades i. Min bror! Det har inte hänt någonting. Andreas hade en röd plyschoverall som mamma hade sytt in svarta kilar. Att det skulle flaxa och det skulle se lite flärdigt ut när han rörde sig på scenen. Pappa Kurre sitter i hörnet, redo att kompa Andreas till Jag är en astronaut. Andreas har repeterat in ett speciellt dansbreak. Och alla jublar. Det är fantastiskt. Det är otroligt. Alltså han är där, han är där. Jag vet inte om han kryper till och med framför publiken. Uppe, nere. Och dansbreaket är till Star Wars, en discoversion. Oh, go boy! Det är kycklingdansen, det är twisten, det är cykelpumpen. Har du sett den? It's a winner.
Andreas, jag har två stycken frågor till dig. Och det gäller den här personen. Vad heter han? Och vilken låt har han skrivit text till? Hej då! Min bror! Din bror! Helt plötsligt, out of the blue. Ja, alltså vad litet det såg ut. Ja. Som femåring var det ju en gigantisk arena i mitt huvud. Vad så kom in i Friends ungefär. Ja, precis. Det var ju du har redan 50. Fått din första poäng, det fick du på låttiteln. Uh-huh. Och nu har du fått in bilden på den här Knivsta-profilen. Ja. Ja. Jag trodde det först var Adolf Hitler. Men ja, det kan man tro. Det var så, de såg ut lite sådär på den tiden. Det var så. Han var inte ensam med mustaschen. Hitler var jättemodern. Ja. Men det måste vara Olof Thunman, jag vet inte. Det är poäng, visst är det Olof Thunman? Ja. Olof Thunman är ju känd för att ha skrivit en slagdänga kan man väl säga. Och, en hit. Ja, en hit. Mm. Vad har han för hit? Ja, det var den här. Vänta, hur går det då? Ja, så där ja. Vi går över dagstänkta berg faller av som någon av dem faller av. Och sånger av inga våra dagar. Du kan ju hela en gå över dagstänkta berg faller av. Bra! Wow! Titta! Vad bra det går för dig. Det är redan 3 poäng där. Det är ju fantastiskt bra faktiskt. Din pappa, har jag hört, han sjöng en variant på den här. Ni hade ju Paul hemma i trädgården. Mm. Killen hade Paul hemma i trädgården, okej. Okay. Ja, då liksom. Ja. Okej. Okay. Och då spelade han en variant på den här. Vad kallade han den för? Nej, det är ingen poängfråga, så vilken tur. Nej, en bonus. Ja. Eller vad ska jag säga? Nej, det är det inte. Nej. Men, nej, det är bara ett rykte jag hört att han kallade den för elefantvisan. För att ni hade tydligen simskol hemma i trädgården. Ja. Och då var det elefantvisan, då fick man liksom gå så här som en elefant och så fick man gå till den här. Det kan stämma. Gå som elefant. Ja, jag fick inte simma. De glömde lära mig simma. Det är sant, mina föräldrar. Jag var 7 när jag lärde mig simma för de hade så fullt upp att lära alla andra barnen i Knivsta och simma. Ja. Så att jag glömde mig. Amen. Ja, det är sant. Var du inte ledsen? Jo, jag var jätteledsen. Ja, det tror jag. Nej. Okej, okay. Men alltså du växte upp med Paul. Blev man inte lite poppis då? Nej. Nej. Jag kunde ju inte simma. Jag hade ingen användning för. Jag satt ju på poolkanten eller liksom med min barnflicka som jag hade på den tiden. Mm. Ja. Men du satt i poolside, men dina polare hängde inte de på. Med en gin tonic. Ja, ja. En mjölktonic i alla fall. Mina kompisar, nej. Jag blir helt nervös. Vadå? Det var ju så. Nej, lugn. Nej, okay. Du kan bara berätta vad du kommer ihåg. Exakt. Det är ingen fråga det här. Nej, på poäng. Nej. Jag talar om när det är poängfrågor. Okej. Okay. Så andas. Just det, lugn. Namaste. Ja, namaste. Ja, nej, jag kommer, det minns jag inte. Nej. Det kanske jag var nog och lekte mest och klädde ut mig. Ja, det där gillade du. Och jag vet att du blev kallad tjejtjusaren i skolan. Ja. För du hängde med tjejer. Ja. Men vad gjorde ni då? Vi lekte. Mm. Vi lekte väldigt speciella lekar. Vi hade väldigt livlig fantasi. Vi lekte skeppsbrutna råttor. Ja, just det. Ja, vi lekte nazister och judar. Ja, det kan man ju alltid leka. Ja. Och sen så cowboy och indian. Och då hade vi cykeln som var ju hästen. Liksom. Mm. Men jag kommer också ihåg att jag hade ju en mössa där det stod Ante på. Jag kallade för Ante när jag var liten. Mm. Men det var två tjejer i skolan som stod Anita. Så jag fick heta Anita i ett år. Och sen så blev jag kallad tjejtjusare. Men jag tyckte det var ganska... Jag tog det som komplimang att vara tjejtjusare. Ja, jag såg inte det som en sån här... Jag gillar ju tjejer. Vi är jättebra. Ni hängde sådär. Ja. Och sen har jag hört att du höll på väldigt mycket att pyssla med deras hår. Kan det stämma? Ja. Och du var lite så här master of the dubbel inbakad fletad. Ja, visst. Och mina systrar också. Och pappa var så här, han kommer bli frisör. Är det sant? Ja. Vi ska se om du kan fleta fortfarande. Nej, för här kommer en av dina gamla tjejkompisar som du brukar fleta. Vi har kommit in Sidi Akdogan. Nej. Jo då. Gud vad roligt. Får jag komma? Ja då. Nej men gud vad... Kom upp här. Nej. Men gud. Välkommen och sätt dig här. Så ska Andreas få stå bakom här och påbörja flätarna. Hej! Allting du behöver för den här flätan finns i väskan. Så ställ upp den så han ska komma åt. Du får välja om du vill göra en eller två flätor. Och det här, du heter Sissi idag. Ja. Du har bytt namn helt enkelt. Du har bytt efternamn också. Jag har gift mig.
Guri, eller vad är det du heter? Guri. Guri. Så säg det. Mm. Säg det lärde mig faktiskt en sång, den kommer jag fortfarande ihåg. På ja. Hota kalisoj, dom machi duma koj, dom ber mir jala, oj dom dom duma duma dum, kör musim, jola ma pekmes, jala jala bikmes, atichi, apmachi, kösen bodor undanchi. Vad är det för språk? Visst var det så? Alltså, nej jag... Vad är det för språk? Turkiska. Turkiska. Mm. Vacker. Hota kalisoj, dom machi duma, det betyder skala en apelsin. Mm. Bland annat. Vilket minne. Spännande va? Jag hade ingen aning om att du kunde så himla. Nej, men gud, jag är nervös. Hur gamla var ni ungefär när ni hängde tillsammans? Från första... Andra klass kom jag. Andra klass ja. Kom du från... Mm. Ja, nu har du flyttat till Sverige. Ja. Och då blev vi vänner. Okej. Okay. Var ni ett helt gäng eller hur många var ni ungefär? Ja. Kommer du ihåg? Ja, var vi en 7-8 kanske? 7-8? Ja. Och det var 6 tjejer och en Andrea? Ja. Ja. Okej. Okay. Alltså, jag är så dålig. På det här. Men krävde han då hela tiden att få jobba med er i hår, eller? Bland annat, ja. Han... vad krävde han med för någonting? Men jag tyckte det var roligt. Ja. Låt mig vara. Men funderade du då på att bli frisör? Nej, inte alls. Inte alls? Nej, jag var så fascinerad, tror jag, att man kunde göra... Jag kanske önskade någonstans att jag hade långt hår. Mm. Så jag kunde göra... Men jag var ju kille. Ja. Eller kille, man kan ju... Men alltså, jag frisyrer. Ja. Liksom. Det kanske inte var nej, det passar snyggt, inte. Man kommer med svinrygg till skolan. Liksom. Hade du inte varit mobbed innan så... Alltså, vad är det här? Ja, det är en spegel. Det, ja, oh, det är kontroll. Så jag. Ska bara... Så är narcissisten. Då lägger vi ner den. Ska bara göra en selfie. Ja. Och, jag måste ha en... Du behöver nålar och borstar och allt. Nej, men jag, alltså, det här är fruktansvärt. Är det fruktansvärt? Ja, det här är fruktansvärt. Vad mjukt och fint hår du har. Har du schamponerat idag? Ja, alltså, det här är... Det känns som att hela programtiden gick åt... Du har ju en fråga som du ska ställa också till ja. Andrea. Så om vi tittar upp på bilden där... Ja. Nej! Kommer men det har ju du på med mig, ja. Mitt hår. Okej, Andreas. Den här frågan är värd 1 poäng, så lyssna noga nu. Okay. Kommer du ihåg var vi var där borta? Jag tror att antingen är vi i Göteborg eller så är vi... Är det här en poängfråga? Det här är en poängfråga, shit. Så tänk dig för noga. Jag tror nu, att det här är i Göteborg eller i... Hallstahammar. Och vad bestämmer du det för? Vad bestämmer du det för? Göteborg. Poäng! Var det? Behöver du mer saker? Allting finns där. Nej, jag, det där är så fruktansvärt. Jag säger det. Jag har ju tappat allt. Det här var ju några år sedan. Okej. Okay. Jag har bara hållit in mixen. Då ska vi se. Då låter vi kameran filma här bakifrån. För du får ju godkänna om du tycker att det här ser ut som det ska. Alltså, du tittar där. Man, nej, men kolla här. Här är den inbakad. Där är ni. Nej. Ja. Ja, vad säger du? Nej, det där blev inte godkänt. Ja. I min värld. Ja. Nej, alltså i min värld så var jag nog bättre. Jaha. Och ni var så snälla så ni bara jättefint. Och lät mig liksom hålla på och trolla och ja, fixa och dona. Jag förstår. Men nej, det där blev inte poäng tyvärr. Satan tack också. Snälla. Tack snälla Sissi för att du kom hit och gjorde gud, det här. Vad roligt. Tack snälla. Här kommer Maja och hon visar vad du kommer ut där borta. Potta kalisa edom, machiduma koedom, vermir jalo. Ja. Vad roligt. Det var ett tag sedan. Ja, det var ett tag sedan. Men vad jag har förstått så det här med kläder och det intresset, det börjar ganska tidigt. Vi har en lite kul bild här. Oj. Vem är den där lilla killen då som står där och har ja då, så mode riktigt och fint där. Väldigt korta shorts där. Väldigt korta. Lite utmanande mot dessa. Vill du visa mina ben? Ja, det vill du säkert. Men vi ska dröja oss kvar lite grann vid hår, kläder, frisyrer och sådana saker och titta tillbaka. Det här är ett moment som kan vara lite smärtsamt för vissa artister för att det är inte alltid det var så kul styling för en 10, 15, 20 år sedan. Vi får se hur du klarar det här momentet. Varsågod och rulla bandet. Så där. Det verkar som att du är drömmen som just försvann. Come on, baby, do the like a motion. It's a magical night.
Ja. Hur kändes det där då? Nej, det var inte så farligt. Det var inte så farligt. Du kan tänka dig att ha allt detta igen. Absolut inte. Ja, inte. Va? Vad är det du inte vill ha? Nej, men jag är så van nu, för jag är så pass... Jag är de här vikarna, vad heter de? Prins Daniel vikarna. Jag har ju så tunt och kort hår, eller tunt hår, så jag måste ha så här kort. Ja. Så att, men, och jag kommer inte knappt ihåg hur det kändes att ha så mycket hår. Att kunna säga, jag drömmer om det ibland. Mm. Att jag ligger och så, ja. Du vet. Och mojser. Drar emot hår och... Ja, jag förstår. Men det här med svampen, det gör du fortfarande antar jag. Liksom. Ja, ja. I dusch. Varje morgon. Ja, jag är så läcker. Hur känns det att ta sådana filmskott överhuvudtaget? Ja, det var, alltså, vi gjorde det med väldigt mycket glimt i ögat. Ja. Det var meningsfullt. Men sen när man ser så här kort så ser det faktiskt ut att jag tror att jag... Att det är på riktigt? Ja, eller tycker det är snyggt. Ja, men det är många stilar som passerar här. Har din musik också förändrats ungefär lika ofta? Eller? Hur har den sett ut? Du börjar med Driver Dagfaller Regn, ja, kan man säga. Ja, det var ju en ballad. Och, men sen blir det ju mer disco, mer dansmusik, pop. Känner du dig mer hemma där? Nu i alla fall. En ballad? Nej, ja. Jag älskar att sjunga ballader. Det tycker jag är trevligt. Mer ballader helt enkelt. Ja, ibland. Nej, jag gillar fart och fläkt också. Det är svårt att säga. Du är en både och kille. Ja, kanske. Exakt. Ja. Bara jag får sjunga och dansa. Ja, men du får det. Och tralla och vara glad. Ja, men det får du. Du är sån, det tycker vi om. Vi ska nu ställa två frågor här som har en lös anknytning till det här temat. Och de är både värda varsitt poäng. Vi börjar med en bild här. Här ser vi det med hår. Ja. Kändes det bra? Peruk. I musikalen Legally Blonde uttalades det, va? Mm. På Nöjesteatern i Malmö. Och du spelar bland annat då mot Jan Malmsjö. Och för en poäng. Vad hette den korv som Jan Malmsjö åt i varje paus under den här uppsättningen? Oh, fatta. Ja, vad hette de? Mm, precis. Ja, det ska bli gott, men... Knack! Ja. Knäck, knuck. Ja, fast det var nog med. De kom någonstans knack. Ifrån. Lundaknack. Ja, Lundaknack. Ja! Ja! Oh! Det går, känner jag. Förstår du? Ja, så är det. Okej, så har vi nästa bild. Den kommer här. Oh, det är no- ja, det är någonting på den här bilden som är fejket. Vad är det? Mina magrutor. Jaså, du? Det är påmålat. Jag har aldrig haft magrutor hela mitt liv. Det har jag verkligen inte nu heller. Men där var det, de man har ju dem, fast man bäddar ju in dem så att de inte ska frysa på vintern. Eller? Bra, tack babben. Det ska jag använda. Det ska avslöja allt. Men för att få poäng så vill jag att du talar om vilka muskler det är man ska träna för att få det här sexpacket. Och du får tre alternativ att välja mellan. Transversus abdominis. Är det rectus abdominis? Nej. Hoppsan. Eller är det rectus femoris? Vilken grupp? Abdomen. Det måste ju vara abs, ja, transversus. Någonting versus. Trans. Jag är, det här är jag femor. För rectus, är inte rectus? Är inte det? Du tittar vedande på mig. Jag är hörni, inte det. Jag är sfinxen i rectus. Det här läget, kan jag säga. Jag gick, ja, gick ja. Klart till skolan. Nej, inte latingruppen i alla fall. Nej, precis. Vad gick jag gissar du på? Transversus? Femur. Eller... Den sista, rectus femoris. Rectus femoris, och det är fel! Fem, bra! Ja. Ha, sen var det transversus? Ja, det är rectus abdominis. Ja, nu, då, jag tror du var, gjorde en liten fuling där, ja. Mm, fast du var ju faktiskt, du är faktiskt undervis i ja, aerobics och så vidare. Så man, ja, vi trodde kanske att med lite tur så kunde inte du det här. Inte på latin dock. Nej, nej, jag förstår. Okej. Okay. Jag har förstått att du är besatt av vissa saker. Jaha. Nu pratar jag till exempel, vad säger du om jag säger Pamela Ewing? Nej, vadå besatt? Du var ju besatt jag av var henne. Besatt. Ja. Ja, det var jag. Ja. Jag var besatt av henne. Hur yttrar sig det? Jag tyckte hon var så otroligt vacker. Mm. Dallas, det var den enda anledningen i stort sett jag såg på Dallas. Mm. För att hon var så vacker. Och jag klippte ut... Eller jag hängde upp affischer på, i mitt pojkrum, slash flickrum, med på bilder på Pamela Ewing. Och det var också några bilder med Pamela Suellen och, vad hette den tredje? Lucy. Lucy, precis. Och, men Pamela var den som alltid fick en godnattpuss. Pussar du affischer? Ja, och ibland med tunga. Och då...
Torkade du av sen eller? Nej. Nej. Okej. Jag vet att du har en besatthet till och det är Sound of Music. Ja. Hur många gånger hade? Hur många gånger såg du den filmen? 57 kanske. 57. Ja. Men det är ju beyond besatthet. Det är ju lite koko lion. Ja, lite kanske. Okej. Men jag tänkte faktiskt att vi skulle ställa en fråga på just Sound of Music. Ah. För att om du har sett den där 57 gånger, då borde du faktiskt veta vad barnen heter. Jaha. Och för att få poäng så vill vi att du sätter dem här. Och du får ta dem vilken ordning du vill. Men jag vill ha med alla. Den äldsta är Liesel. Mm. Friedrich. Ja. Och Dan. Men jag kör Kurt. Mm. Gretel. Ja. Siegfried. Nej. Ja. Roy. Nej. Nej. Är du säker? Herregud. Mm. Du har några av tjejerna kvar, Liesel, va? Ja, det är tre tjejer. Nej, två tjejer till. Kvar. Två tjejer kvar. Ja, nej, tre. Tre till och med. Ja. Liesel. Gretel. Mm. Nej. Det sitter inte längre? Nej. Okej. Okay. Och du kan se bara första bokstaven. Jag lovar, jag kommer ta det. Liesel. Louisa. Louisa. Och Britta. Bertil. Birgitta. Birgitta. Och Marita. Marta. Maga. Åh. Nej, det satt inte riktigt. Tyvärr. Men du får en chans till här på Sound of Music. Adam har en fråga till dig också. Hej. Hej Andreas. Hej. Känns bra? Jättebra. Fint. Nästa uppdrag för dig är att sjunga tre stycken låtar ifrån Sound of Music. Mm. Du behöver kunna texten ganska bra. Och kan du inte det så kan du improvisera för att övertyga oss för att få en poäng. Okej. Varsågod Andreas, ta mikrofonen upp på golvet och go with the flow. A deer, a film, a deer, ray, a drop and gold of sun. Me, my name, I call myself Far. Oh, you're back. So, a needle pulling thread. La is turn very low. G, we drink and jam and bread. And we go back to go. Det var väl jättebra. Ska jag veta vilken det här är? Vad fan? Ja! Tack, tack. En, två, tre, en, två, tre. Raindrops are roses and whiskers are kittens. Slobbers and noodles and schnitzels with mittens. Snowbells and living in a cowboy's suit. These are the few of my favorite tune. When the doorbells... Nästa. Vet ej. Ah! 7, 3, 2. Light on a lady, on the lonely goats are laid. Oh, lady, oh, let me go. Soon as they play, they rise in front of lady, oh, lady, oh, loo. Doing nothing is so long. Little, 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 put your bass and a rocking cracker. Little, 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 perfekt. Jag har Notarius Publicus kontrollrummus här i örat och de säger det är poäng. Se, det är poäng. Ja, alltså senast jag såg Sound of Music, det måste ju varit i alla fall kanske 15 år sedan. Mm. Tycker jag var ganska bra. Tycker jag också. Ja. Grattis! Tack! Okej, nu har det dratt ihop sig till något helt annat, nämligen en duell. Nu ska Andreas möta någon i Alcazar-kunskap och det blir inte vem som helst, det blir nämligen hans kollega från Alcazar. Välkommen in, Tess Merkel! Yeah.
Kanon, kul att du är här. Kul. Ta plats där borta. Det här kommer att bli en knallhård duell. Det men känner alltså, jag på mig. Mm. Vi är båda lika... Glömska. Ja, exakt. Så du menar, det kan bli en utdragen duell. Ja, det kan bli en utdragen. Då är det så här. Jag kommer att ställa frågor om Alcazar på olika sätt. Och vis, så fort ni tror att ni vet att ni kan svaret, så trycker ni på era knappar. Okay. Och så får ni svara. Men tryck då inte för tidigt, för ibland så kan ju frågan ta en liten twist sådär. Och om ni inte klarar att svara rätt, så kommer frågan automatiskt att gå över till den andra. Och den får då höra hela frågan. Varje fråga är värd ett poäng och det är först till fem som gäller. Och för att få en poäng med dig sen in i tävlingen igen, så måste du slå Tess. Är du med? Ja. Ja, okej. Okay. Är ni beredda? Ja. Då börjar Alcazar-tävlingen. I Melodifestivalen 2003 framförde ni Not a Sinner Nor a Saint. Vem var numrets kläddesigner? Tess? Lars Wallin. Det är rätt, det är poäng. Nej, jag tycker det är high-five. Lyssna! Lyssna och tryck när ni vet vilken låt det här kommer ifrån. Vem var det? Det var Tess. Denna låt kommer ifrån This is the world we live in. Det stämmer bra, det är två poäng. Och då är nästa fråga. Från vilken originallåt är refrängmelodin lånad? Ja, Andreas. Phil Collins. Phil Collins och hans band är rätt. Genesis. Ja. Och låten heter ju... Ja. Vad heter låten? Är det någon slags pyramid? Fan. Vi får nog gå över här. Tess? Land of Confusion. Land of Confusion stämmer bra. This is... Ny fans, ny fråga. Alcazar är ett spanskt lånord från arabiska och betyder vad då? Slott, borg, fort. Mycket bra, det är rätt i poäng. Tre. Okej, lyssna nu och tryck så fort ni vet vilken låt det här är. Andreas. Alcazar. Yes, det är poäng. Lite otajt, men... Det är spännande, det är 3-2 och vi går vidare. Vilken var Alcazars första singel? Shine on. Nej, fast det är fel på min knapp. Nej, det är inte Astrid, du kan inte. Shine on är rätt. Nu är det spännande. Nu är det tre lika här. Alcazar framförde ett medley på Gaygalan 2005. Vilka tre låtar var med? Physical. Mm. Here I am. Mm-hmm. This is the world we live in. Yes! Ja! Wow! Det var det! Det var ju... Eller det var... Wow! Leder du nu? Då fortsätter vi här. Annika Fiore har varit skånsk mästarinna i en sport. Vilken då? Nej, men vad tusan! Kulstötning! Nej! Det är fel. Det går över. Spjutkastning. Ja, det var bra. Yes, sir. Det var ju det, men det var nära. Det är hårt in i det sista. Nu är det fyra lika här. Vilken av era låtar har en text på nonsens spanska? Oh! Ritmo del amor. Oh. Ja, du är där! Ah, var inte snöpligt där. Jag trodde aldrig att jag skulle... Det trodde jag faktiskt. Jaha. Jag tror du är en grym tävlingsmänniska faktiskt. Jag har ju träffat dig några gånger. Bland annat så var du... Kommer du ihåg att du var hos mig i Babben & Company? Ja. Och det här var ju några år sedan nu. Var det 2007? Eller? Ja, 2007. Precis när du hade kommit ut med HIV-grejen. Precis. Jag tänkte kolla lite. Vad har hänt liksom på den fronten? Du har kommit böcker. Du har börjat föreläsa lite... Mm. Mm. Hur ligger läget idag? Med mig? Ja, för då var det lite så här... Ja, ja alltså, det var ju så nytt. Och, ja. Jag hade precis outat mig i stort sett och berättat för hela svenska folket. Mm. Så jag var inte så jättebekväm, eller inte alls bekväm med att prata om det egentligen. Jag ville bara berätta, jag har det. Och sen vill jag inte... Liksom, du var ett av undantagen som jag pratade med. Ja, jag känner mig jättehedrad när du kom och sa att jag vill prata om det här. Ja. Då började jag säga, wow, liksom, det var verkligen ett förtroende, kände jag. Så. Mm. Men du mörkte det länge, eller hur? 10 år ungefär. Och även för er i Alcazar? Ja. Mm-hmm. Men du anade någonting, eller hörde du något rykte, eller vad var det? Ja, jag började med att jag hörde rykten. Och såklart, när det är någonting som man inte vet vad det är, man blir rädd och stöter på... vi bara pratar en massa skit. Men sen börjar man tänka på det, börjar landa inom det. Det kan ju faktiskt vara så. Det finns en möjlighet att Andreas är sjuk. Mm.
Och då blir man ju rädd såklart. Ska jag förlora honom? Det som han redan går, har gått igenom och gick igenom då. Men jag satte mig och läste på och googlade allting innan jag... Så jag lärde mig om det innan jag vågade fråga. Så du konfronterade? Ja. Okay. Konfronterade. Och hur kändes det då? Ja, men då körde jag samma sak. För jag ryktena, anledningen varför jag kom ut var ju faktiskt för att jag orkade inte med alla rykten som hade blivit fler och fler och större och större. Och tidningarna började ringa. Och så jag kände att jag håller på att tappa kontrollen över mitt liv och mitt hiv och mig själv. Och så folk frågade, det kunde komma folk och fråga så här, bekanta mest. Men då kunde jag någonstans bara säga, men det där är ju bara jävla idioter som bara snackar massa skitsnack. Men när du sa det, då sa jag samma sak. Det kommer så väl ihåg. För jag var så här, men det är bara... Och du bara, Andreas, liksom, det är okej. Och då bara, och så var det så skönt att, att det blev, jag blev så mycket lättare bara för liksom att få berätta för min bästa vän. Och att det var verkligen så här, vi sa någonting, eller du sa, vi kan ta det där sen. Liksom. Det var bara, så, men för att, samtidigt, det finns ju, du är ju ändå utestängd då ifrån den här informationen innan. Det är ju lite sveksituation, men samtidigt, du kunde förstå varför han gjorde det. Ja absolut. Alltså, det är inte mig det är synd om. Nej. Det var ju en lång process för honom. Jag gick ju lyckligt ovetande. Och jag menar, det är ju alla människors val. Och hur man till slut blir tvungen... Du blir ju tvingad till att vara sann mot sig själv. Mm. Och jag var bara glad att det hände, faktiskt. Just då, att jag var så här, åh, yes! En riktig kompis du har där. Mm. Och jag kan säga att jag är... Det låter kanske lite bittert när jag säger att jag var tvungen. Men idag tackar jag egentligen vissa elaka tungor och tidningar som faktiskt fick pressade mig lite grann att gå ut med det. För det är absolut bästa jag gjort i hela mitt liv. Och jag är helt sann med mig själv. Och jag har lärt mig att älska mig själv och mitt virus. Vi är bästa vänner. Det är ju helt otroligt, jag, faktiskt. Så, ja, men så att det liksom... jag har ju läst din bok att i början så var det du kallade viruset för HIV-Stina. Ja, och det var ingen som heter Stina här, va? Det var som en fiende du hade som du liksom var tvungen att grina i ansiktet varje gång du tog din medicin. Precis, där. Och, ja. Men nu är det en helt annan Andreas. Kom ihåg då när det här hade landat, vi började prata om det, när du verkligen började processa att okej, hur ska vi få ut det här? Hur ska jag kunna... Och allt det här gick till mamma Ulla ner till Spanien och verkligen, buff, nu kör vi. Mm. Så kom jag ihåg precis innan så sa du så här, ja, du var så arg på den här personen då. Jag vet inte vad vi ska säga vem det var. Nej. Men skitsamma. Och då satt du så, tänk den dagen du sitter och tackar den personen. Mm. Tänk den när du har den känslan i kroppen, tack. Mm. För du har förändrat mitt liv till någonting så fantastiskt. Ja, och det hände för några år sedan på QX-galan faktiskt när du fick... Pris, när du var i den känslan att tack. Då tackade jag alla. Mm. Det är så häftigt att det kan verkligen få en vän. Och det, när man kommer till en försoning i livet och så inser man att alla de där som var jobbiga, de lärde en också väldigt mycket. Precis. Och det blev bra. Liksom. Precis, ja, det är häftigt. Man utvecklas ju alltid mot sin vilja. Ja, lite så. Lite så. Men tack så hemskt mycket Tess för att du kom hit och trevlig ikväll. Och ni får prata ihop er om en fin utveckling. Ja. Hej då. Tack snälla. Hej då. Hej, Andreas. Upp och hoppa nu. Nu ska det bli till workout här. Du har ju hållit på med aerobics. Så att nu vill jag att du följer instruktionerna på det här ljudbandet. Varsågod. Va? Nu ska vi ha lite gymnastik här. Jag släpp loss och jogga lite. Kom igen. Är det jag? Ja, och sen kan du göra 30 fåglar. Och sen kan vi göra 20 setup. Oj, setup. Setup. Är det jag? Och vet du vad ni kan göra när ni ligger rakt? Då kan ni sträcka upp de båda benen så här. Upp, ner, upp, utan en hjälpmedel. Och sen kan ni spänna alla ben, alla händer, alla armar och hela kroppen. Och slappna av. Och så är det helst bra om någon går och känner på er så här med sin spaghetti. Så det här var vårt lilla tips. Vi kommer nog med flera i det här programmet. Hej då! Hej då! Aldrig hört. Det här var du! Jajamensan! Vad lustigt att jag gillade tydligen jumping. Ja. Sen blev jag ja, du var intresserad ändå. Du var 8 år när du spelade men in det här. Gud. Och nu ligger en poäng här lite och darrar i luften, eller hur? Det är nämligen någon med på det här bandet som är
lite bortklippt. Vem kan det vara som var med på den inspelningen? Min bror eller kanske Malin Tollbom. Vem bestämmer du det för? Ja, och min granne det är Malin. Ja. Var hon med? Ja. Ja, men visst var hon. Ja, är det det? Ja, det var hon. Bra där. Vi spelade in massa så här. Ja. Det stämmer bra. Vad duktig du har kommit ihåg. Ja. Var hon också sån där inbakad fleta eller? Ja, absolut, absolut. Ah, okay. Ja, och vi lekte väldigt mycket konstiga saker. Så det gick omkring en massa illa fletare flickor i Knivstad. I vårt kvarter, mitt på apoteksvägen. Det var så det såg ut. Mm. Okej, Andreas. Mm. Du ser att jag har en logedörr bakom mig här. Ja. Mm. Där gömmer vi varje program en eller flera personer som är hemliga gäster. Och sedan så får vår huvudgäst lite ledtråda, vilka eller vem det kan vara. Och så får man gissa. Och den första ledtråden är värd 3 poäng. Oh. Och idag lyder den helt enkelt. De är 3 stycken. Och du ser 3 mikrofoner där med lite äldre stuk. Har du någon aning om vem som kan vara förmodligen då? Vilka det kan vara? Nej. Får jag, om jag gissar nu, säger... Och det du förlorar fel. Ingenting på det. Du får nej, gissa på gissa varje nivå. Vilt. Ja, det får du nu gissar jag vilt. Liksom. Ja, nu kör gör jag. Det. Nu tänker okay. Jag bara, The Jackson 5. Nej. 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 Det var fel. Nej. Nej. Herace. Nej. Herace, kom nej. Ut! Nej! Vad roligt! Ja. Wow, vad gud vad roligt! Hej! Nej, vad roligt! Oh, shit! Gonna be a showdown here tonight. Everybody's come to feel alright. We're the crazy people. We're the crazy people in the night. Give yourself a chance tonight. Coming up and boogie down, all right. We're the crazy people. We're the crazy people in the night. Just you wait until the darkness falls. Everybody's thinking nothing else. Just to look for a party somewhere. For a party. Music's everywhere. We're the crazy people. We're the crazy people in the night. Coming over here was no mistake. All the fun you'll have is what you make. We're the crazy people. We're the crazy people in the night. And the party. The show is through. Well, everybody left before you knew. But tomorrow they're looking for a party. Looking for a party. Come on up, boogie down now. Come enjoy yourself. Let the music help you getting out of that ego shell. Grymt! Tack så mycket, tack så mycket.
Gud vad härligt. Varsågod och sitt. Tack så mycket. Det här är ganska häftigt. De är alltså återförenade här idag. För det är precis 30 år sedan, eller hur? Som det här klassiska... Ja, nästan. Ja. Ja. Det är helt otroligt. Ja. Så det är lite gamla. Special här. Det här är faktiskt min favorit. Det här var min, eller är en av favoritlåtarna. Just Crazy People. Ja, vi hade nog luskat lite på det. Ja, okay. Ja, det är klart. Men vad betyder det? Vilken typ jag blir. Vi kände på oss. Ja, jag tyckte vilken tillfällighet. Vi högg en random trio och vi är där. Men vad betyder den då, den där låten, när den kom? Jag kommer så väl ihåg, det var Nöjesmassaken heter det programmet, tror jag. Mm. Och ni körde den. Ni kom ner från en trappa och jag tappade hakan. För jag, då hade jag ju liksom blivit kära i dem under Digg Lodig Lej. Men det här var platta nummer 2. Just det. Och det var första singeln, eller hur? Yes. Och jag kan ju säga så här, det är tack vare, det är på grund av Herreys, Per, Rickard och Lys som jag blev artist. Är det så? Ja, det är vår förtjänst. Wow, helt otroligt. Ja, men det är... Bra jobbat, det är det. Killar. Jag har aldrig suttit här. För att jag blev så här, att vita män, nu är du. Ja, vita män. Ja, men faktiskt, kan sjunga, vita män kan dansa, ja, framförallt, ja. Dansa. Och tillsammans i kombinationen, som inte var, fanns i Sverige på det sättet. Nej, jag hörde de var ju banbrytande. Du gick ju till och med i kyrkan för att få säga dem, var det inte så? Nej, det vet jag inte. Jo då, det har jag uppgifter om här. Jag tar det lite om. Ja, nej, jag gick för andra anledningar. Men inte, gjorde jag? Jora, du tog det till mormonkyrkan när det var konsert. Ja. Ja, just det. Det ska nog stämma för länge sedan. Ja. Tänk att jag minns bättre. Men gud, var du där också? Ja, tydligen. Självklart var jag där. Fast jag var lite äldre och lite... Det var lite på ett annat... Nej, jag skojar. Men bra, du fick i alla fall 3 poäng här. Oj! Och, fantastiskt. Sen så är det ju så att ni har ju också en fråga att ställa här till Andreas. Så varsågod och ställ den. Ja, det är en ganska svår fråga, men jag tror att du kanske kan den. Mm. Vad hade vi för färger på oss på våra skjortor när vi vann i Luxemburg? Mm. Jag vill att du parar ihop rätt sorta, ja, med rätt man. Ja, ja. Mm. Precis. Jag bara tänkte, undrar om de ändrades därifrån när ni tävlade i Göteborg? Eller var det Malmö tävlar? Nej, Göteborg. Nej, Göteborg. Det var samma. Det var samma. Ja, men då är det lugnt. Per, du hade röd. Rickard hade turkos. Och Louis hade blå. Yes! Yeah! Hallå. Och vet ni vad? Vet ni vad det hade på fötterna? Det var det guldskor. Jo. Bonus. Bonus. Vita jeans och sen så hade ni tillhörande smalt 80-tals skärp. Mm, just det. Du minns bättre vad det var. Men vad gör ni idag? Vi börjar här. Du är ju kvar i turistbranschen. Förlåt, du är kvar i artistbranschen i alla fall. Ja, jo, vi stöttar på varandra. Ja, jag håller på lite grann. Jag håller på med allt möjligt. Dels håller jag på och uppträder lite, men sen så sitter jag programledare av Sveriges Radio ibland. Mm. Och sen så cyklar jag runt. Jag är ute och cyklar mycket, så jag är marknadschef på Vätternrundan. Åh, det var inte dåligt. Yes. Okej. Okay. Ska du cykla den i år? Jajamän. Ja, bra där. Och vad gör du idag? Jag ska hänga med. På Vätternrundan alltså. Det är väl obligatoriskt då ifall han är chef där? Jag jobbar som förbundsjurist på Musikerförbundet idag. Ja, bra. Så när jag inte gör det så skriver jag romaner. Romaner? Ja, spännande. Om, så. Är det du som har skrivit de här 50 Shades of Grey? Nej. Då skulle inte han sitta här idag. Förlåt, det var bara en vild chansning. Jag menar. Ja. Och, men vad skriver du för något? För att jag ska bara... Nej, det är en spänningsroman kan man säga. Som en deckare. Typ. Ja. En del av det svenska deckarundret helt enkelt. Ja. Och Louis? Ja, jag håller på med utbildning. Jag är lärare. Håller på med utbildningsfrågor och fotar lite och skriver lite kröniker och sådär. Ja. Ja, håller på med allt möjligt. Du är lite mångsysslare också. Ja, men lärare framförallt. Det är det jag brinner för mest. Och vilka ämnen har du? Jag är SO-lärare i grunden. Aha. Just nu blir det mycket religionsutbildning. Och vad fotar du för något? Allt möjligt. Jag har faktiskt bilder på... Du ska se efteråt sen. Jag har massa bilder på dig. Det är okej. Ja, vadå? Från mitt fönster? Jag tycker det här... Vad är det där för någon? Vem är det? Nu fick du egentligen veta vem den här ståken var som satt utanför. Det var Louis Herrey! Yes, det var så det var. Jag är så himla glad att ni kom hit. Shit, vad häftigt. Och... Wow. Vi tackar, tycker jag, bröderna här med en rungande applåd. Tack snälla. Tack snälla. Ja. Tack så hemskt mycket. Ja.
Var det häftigt? Ja, det är fortfarande fantastiska. Vad kul att det blev så. Men din kväll är inte över än, för vi har fortfarande kvar finalen. Ja, det är dags för finalen. Det är här vi får se vilken valör det blir för stjärnan som du kommer att gå hem med. Jaha. Och du har redan skrapat upp 12 poäng. Det är bra tycker jag. Ja, det är bra. Mm. Och nu kommer det ett gäng snabba frågor och för varje rätt svar får du ytterligare en poäng, så att det kommer att bygga på ganska snabbt här. Mm. Och nu vill det till här att du håller i nerverna så att du kommer upp här till guldstjärnenivån på 26 poäng. Yeah. Okej, okay. Då frågar jag... Varför står jag så här? Jag vet inte riktigt. Jo, men det känns bra. Okej, du har 120 sekunder på dig, ja. Och de börjar nu. I vilka tv-program gjorde du din debut 1987? Stjärnskott. Rätt. Vilken låt sjöng du då? Lean on me. Rätt. Vad heter talangscouten som upptäckte dig där? Lasse Lingman. Rätt. Vad blir Knivstas riktnummer fast baklänges? 810. Rätt. Vad heter karaktären som du har spelat i musikalen Saturday Night Fever? Tony Manero. Rätt. Efter nedläggningen av vilken fars åkte du och motspelerska Mona Sadis till New York? Ryck mig slipsen. Rätt. Hur många kommuner, så kallade boroughs, består New York av? 7. Fel på 5. Vad heter storbandet från Uppsala som du turnerade i Italien med? Got Sound Big Band. Rätt. Din egen programledardebut skedde 2007. Vad heter programmet? Oj. Pass. Pass på Ranking the Stars. Du har uppträtt som giraff på Lanzarote. Vad heter giraffen? Lolo. Yes. Vilken känd kompis till dig fyller år den 7 mars? Kompis känd. Sa du det? Mm. Peter Mede. Yes, det är rätt. Hur många av bokstaven T finns det i ditt för- och efternamn? Ingenting. 1, 2. Rätt. Vilken låt tävlar du med i Melodifestivalen 1997? Aldrig, aldrig. Fel på Jag saknar det, jag saknar, dig. Dina önskemiddagsgäster igår kväll var Tess Merkel, Lill Lindfors, Anna Riott och vem då? Beyoncé. Rätt. På vilken skola i Eskilstuna lärde du dig att steppa? Charles Rivels artistskola. Det är rätt. Som ung fotomodell var du nära att gå en modevisning i Paris för vilken designer? Jean-Paul Gaultier. Ja. Vilken grupp släppte låten Ladies Night 1979? Ladies Night. Mm. Och Ladies Night. Ja. Cool of the Gang. Yes. Det är rätt. Du har ju spelat Emma till Egare Brand musikalen. Vem hade rollen i Hollywoodfilmerna? Vilken... det var en kille som jag inte vet. Fel. Pass på Luke Wilson. Ja. Gruppen Stage 4 bestod av dig, Lisa Nilsson, Lisette Påsen och... Peter Jöback. Ja. Du har tävlat för Schweiz i Eurovision. Ja. Nämn en av de andra medlemmarna i gruppen på 641. Ett förnamn räcker. Tinka. Rätt. Appenzeller, Emmentaler, Gruyère och Raclette är exempel på schweiziska... Zivemostar! Ja, rätt! Det där var bra jobbat. Det där blir guldstjärna. Är det det? Ja, får jag guldstjärna? Kung! Vilken upphämtning, det måste jag säga. Wow. 29 poäng, det är väldigt bra. Du har påslått all time high, men aldrig skitglad att du inte gjorde det. För då kommer det konfetti och sen så regnade över nyheterna och debatt och alla andra så blir de skitsuret. Okej. Okay. Men tack Andreas, tack för snälla. Fantastisk tack så mycket. Tack Adam Korsnäs och husbandet. Tack till publiken och tack ni där hemma för att ni har tittat. Jag hoppas att ni tittar in en annan fredag också. Jag tror nog inte att jag kan låta bli i alla fall. Men det är inte riktigt slut än. Nej. För nu kommer skummet på själva cappuccinon. Jag får nämligen sjunga duett med gästerna på slutet. Och om man har Andreas i studion, då väljer jag duetternas duett. Och den heter? Islands in the Stream. Islands in the Stream. Kom med mig! Darling, when I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. Oh, yeah? There was something going on. Jag visste det. You do something to me that I can't explain. Hold me closer and I feel no pain. Every beat of my heart. Requires no dedication. All this love.
nothing if you got no one. If you walk in the night, slowly lose inside of the real thing. But that will happen to us if we got no doubt. Too deep in love, we got no way out. And the mission is clear. This could be the year of the real thing. No more will you cry. Baby, I will hurt you never. Started in this one, in love forever. We can ride it together. Aha. Making love with each other. Tack för att du kom. Tack.